om jag rent utav skulle börja med att berätta en spökhistoria för er. Men är det så att ni är ängsliga, då säg inte höra på, för det här är en riktig västgöst spökhistoria, så som man berättar förr i världen. Och lägg märke till varje ord, så är det västgöst. Till och med de bägge gummorna som det handlar om, de gick under namnen Skräckla och Skrakla. Jo, det var ett par gamla gummor. De hade det inte lätt, men nu hade de fått en bra idé. De ämnar flytta ihop på sina gamla dagar, och ena gammal fallfärdig stöva skulle de dela ljuvt och lätt. De skulle ena som stötta under varandra och hjälpa varandra, då krafterna begynna truta. Och Skräckla, hon var ju redig på allt sätt och vis, kan veta. Skrakla, hon fick det ju bättre än hon var värder, för hon var tjocker och feter och later, orkade knappt röra sig. Och Skräckla, hon fick gå som ett gångande skepp och hjälpa då Skrakla. Och Skrakla, hon låg dagen i änne och rörde knappt vitögat. Ja, så om ett par år så hade Skrakla pinat livet ur Skräckla. Men så hände det då en afta att Skräckla gick igen, som det hette. Och då visade hon sig som ett anskrämligt spöke, med två pelare till ben och ett huvud som en käpparot och ett stort gult näbb som det hesa ur. Och hon mötte Skräckla med en fasans spökehosta, blåsevärshosta. Och det slutade med att Skräckla, hur dödde hon med? Ja, tördigt. Ja, det är bra. Men det ser ni att även de västgötska spökhistorier är knappt lika alla andra som en hör. Ja, sen så kan jag tala om den stora hund som de hade i Nordgården, vet jag. Och de vill ju inte ha han längre. Han åt ju mer än en kalv. Han var precis som möjligt, så de skickade upp på gamle knekten Bång. När han kom hem ifrån Axevalla Hes så skulle han hjälpa dem att skjuta hund så de blev omän. Men tänk, hund, han var precis som Karl den XII, han var omöjlig att träffa. Men Bång, han sa, det ska vi nog ordna. Så han laddade bössar då med ull efter fåra och fjär efter hönsa och hår efter Kajsa. Och så en sölvkula. Och så tog han med sig hund, vet jag, ut i skogen. Ja. Och så stod han in pipa i mun på hund. Och så tryckte han å. Ja. Men tänk, hund, aldrig ett färn. Det rörde han inte. Han blinkade inte en gång. Han bara gjorde ett röstande. Och så lyfte han på rumpen och släppte ut krutröken. Den är, han var som Karl den XII, ja. Förresten, Karl den XII, vet ni att han hade en hund. Han hade ett par stycken, men man vet namnet på dem. Den ene, han hette just Snushane. Det är också ett gammalt västgötaord, kan vi kalla det. Det har ni säkerligen hört, det ordet, Snushane. Du är en riktig snushane, det är en som cyklar sig och har sig. Och det hade, som sagt, Karl den XII, han hade en som hette Snushane, han hade en hund som hette Pompa, han hade en som hette Caesar. Och den väldige krigare som var med i sådana bataljer. Men tänk, när hans hundar gick bort och berättas det, då grät han, den vårdlige Karl den XII. När jag var liten pojk, då talade man om någonting som heter våroxen. Och det kommer jag att tänka på denna ljuvliga dag, när våren äntligen har kommit. När man plöjde, gjorde den första vårplöjsla och luften riktigt stod och dallra. Eller som det heter på vårt språk, dindra. Det dindra i luften. Då sa de gamle, nu råmar våroxen. Nu råmar våroxen. Men jag har hört ordet våroxen på ett annat sätt också. Ni vet att förr i världen hade man ju inga dubbelkopplade fönster, utan man satte in fönster på vintern och så klistrade man dem med klisterremser, långa vita.
Och det där de fick då sitta kvar hela vintern. Det var dåligt med vädringar. Aj, aj, aj. Vi talar om den gamla goda tiden, hur ljuvligt och idylliskt det var. Jag tror inte vi ville byta. Men tänk på hygien. Hur lite man tvättar sig för att göra. Och fosvett och lukt och allt möjligt som fick vara hela vintern till man plockade bort de där remser och tog ut fönstret och släppte in våren. Det värsta jag har sett överlag, det var en, annars har jag sett det mesta på det här området. Men det värsta, det var en gammal gubbe. Han låg i sängen. Och han hade inte varit ur sängen för länge. Och han hade inga tänder. När jag kom då låg han där, hade en hövel och hövla brödkanterna. Så gött som det gick. Ja, den sa det att han var inte mycket talförer, han var inte läpaletter eller munfärmer eller att han hade denna munarea som han hade följt. Till och med kallar man det för smällaläpa eller läpasmälla, det var att det var talför. Men den som var motsatsen där, han var läpasläter eller också kunde man säga tjåkaloster. Han var liksom låst i halsen eller så, det ligger i det ordet. Ja, det finns ett ord till när det gäller till vara en talför man. Det hörde jag 1923. Då var självaste Per Albin, vår store Per Albin i vår stad och talade på ridhuset. Och mycket folk hade mött upp. Och där efteråt så gick jag omkring och lyssnade på gubbar. Vad de hade tyckt om det hela. Då var det en som utlät sig så här. Ja, det är en som hade skavare. Han hade skave. Han hade talförmåga. Så det ordet kan jag alltså lokalisera till just bestämd tid och rum och plats. Sen så undrar jag om ni har hört det här ordet. Har ni hört det här på en, ute på en åker, den högsta punkten ute på en åker, den är vanligtvis eller oftast, eller jag ska säga, så är det sandjord och det är tämligen ofruktbar. Så hur man än gödslar där så växer det inte så mycket. Är det någon som har hört vad sådant kallas? Jo, här kan ni få det. En skörre. Det var en skörre. Ja, sen så var det så att när man slog havren och rågen och sånt där, man slog ju för hand, så blev en törr i halsen. Och då hade man med sig en liten väska som man hade på ryggen, som man hade då sen fastbunden där, så det kunde gissla i beslagen. Och i den där hade man bondbönor. Och då när man gick där ut på åkern och slog och så blev törr i halsen, så stack man ner näven i den där väska och så tog man sig då några bondbönor och tugga på, så blev det liksom lite läskigare i halsen på en. Men när man hade gått länge med den där så började det gnissla i beslagen, och då kallar man helt enkelt en sån där väska för en tjutulv. Har du med dig tjutulven? Det borde på att när ulven, när vargen blev hungrig, då köt han. Och nu var det likadant med den här väska. När hon blev tommer liksom, så började det gnissla i beslagen. Och därför kallar man den för en tjutulv. Ja, här finns ju så mycket som går tillbaka till åldriga tider, så det är en ren fröjd av det hela. När ni nu åker i vårens tider, titta på lagårdarna, hur de är uppbyggda från äldsta tider. Titta, ska ni se på vindskidorna som sitter vid sidorna. De ligger liksom i en kursö och de avslutas upp till precis som ett par oxahorn. Och det kallas för exboka. Det är ju fantastiskt att det här är ju helt enkelt en sorts efterbildning av vikingatidens vikingabåtar, liksom horn som de kunde ha, drakhuvuden och sådant. Den enkle bondens sätt att liksom efterapa detta, det blev det här exboka. Och det går faktiskt tillbaka till vikingatiden. Titta på det ska ni se när ni är ute och åker. Sen
Undrar jag, har de gett tuken nöket innan de satte Therese vid radion? Har han fått nöket idag, tror jag? Tuken? Ja, så det visste ni inte. Jo, det är det gamla namnet för gräs, en gräs. Hökensåstrakten använde ordet tuke, en gräs. Jag var ute i skogen sist och tänkte att Rävesa, hon satt vid Ula. Är ni med nu? Rävesa, det är rävhonan. Hon satt vid lyan. Där stod en kar lite längre bort. Han gömde sig när jag kom. Jag vet inte vad han hade i kikaren. Han gömde sig i ett uve. I ett uve. Alltså ett buskage. När den var ute och åkte så hade den ju dåliga vangar. Och de där gnissla och hade sig med precis som tjutölven. Men då fick man smörja det där. Då hade man med sig alltid en ulbulk. Och i den ulbulken där hade man grävlingaister. Eller fläskarbete som hade blivit för gammal. Men man kunde också samla ihop de där svarta skogssnigla. De där tjocka. Och hade dem i ulbulken. Ja, det här är inget roligt att höra. Men allt eftersom man åkte till kvarna och det gnissla hade sig så kunde man smörja vagnen med en sån där stackare, en skogssnigel. Ja, nu tror jag inte att jag hinner med mer den här gången heller, för stolen som jag sitter på här, han börjar på att bli geraviller. Visste ni inte vad det var? Jo, men det är klart. Jingler!